Hej alla och välkomna till en helt ny video. Jag sitter här med min kompis Ville. Och vi ska nu spela lite Hexit. Så... Let's play! Ja, exakt. Tyvärr så har han ingen mic nu, för han är hemma hos mig. Jag ska köra LAN. Men ja, vi fixar det senare. Han kommer göra ett nytt Discord-konto. Han har blivit hackad på Discord eller något. Och sen så kommer jag också fixa ett bättre redigeringsprogram. Just nu använder jag OBS. Men sen ska jag köpa en facecam. Och lite andra saker. I alla fall. Nu ska jag connecta till hans LAN-värld. Ska du inte ha typ fullscreen? Jo. Fullscreen? Men jag har gjort... Nej, fullscreen. Chilla. Alltså, nu är det fullscreen. I alla fall. Var snäll och sätt på LAN nu. Men du får skriva in LAN. Måste man? Nej, det brukar väl komma. Va? Nej, det där var inte den. Just det, ja. Multiplayer. Direkt. Ja, där hade jag den. Jaha. Just det, nu måste vi måste blurra den där. Så att ingen kommer komma in på våran värld. Det skulle inte vara så kul. Är vi samma värld? Ja. Är det? Åh, oh, här är en. Vänta, jag är nere vid... Nej, vi är inte samma värld. Jo. Gubbstruts. Som alla saker! Alltså, nu kan jag få facklorna. Varför? Det är bra. De är bra att ha. Han får det. Jo. Men hallå, här är de. Ja, jag tar dem. Okej. Jag ser mycket liv. Gud, vad roligt. Får jag en karta? Så. Okej, okay, vad ska vi göra? Jag vet inte. Okej, okay, så vi tänkte i den här episoden ska vi bara starta upp lite. Kolla. Kanske. Kolla. Så vi ska typ starta upp kanske. Jag kanske bygga ett hus om vi hinner det. Jag tror det här avsnittet får vara typ en kvart, 20 minuter kanske. Det kommer bli ett långt avsnitt i skillnad från de andra. Som de som inte är planerade. Alltså så här, på som jag inte har lagt till på schemat. De kommer att vara kanske 10 minuter. Men jag kommer att schemalägga några. Ett par episoder. Så de blir över 15 minuter. För det är inte så kul att ha så här 10 minuter per episod. Då behöver man vänta typ en dag för att det ska komma en ny episod. Jag vet hur det känns. Så jag ska sätta på en timer här. Så att jag inte råkar filma för länge. Och sen så funkar inte. Sen så kommer inte sen är filen för stor. Och då kan jag inte redigera den. Och då kraschar jag bara. Hej Ville, vi har en by! Vi spånar vid en by. Kom till mig nu, gamla gubbe. Vänta. Jävla gubbstruts, kom. Du är en gubbstruts. Nej, vänta, du kan vara gubbstruts. En ny bokmaterial. Jag tar med mig min pencil-table. Gör det. Så vart ska vi? Vart? Här. Tyst. Vänta, jag måste... Kom, Gi. Vänta. Vad är det här? Här. Det är typ ett gasthus eller något. Eller en gastbåt. Åh, här är en enorm djungel och allt. Oh my god. Bara så att ni vet. Vi är nya till Hexit, så vi vet inte så mycket om det. Ni sitter säkert så här bara... Jag måste fixa... Ja, gör det. Men ni sitter säkert där och tänker så här... Ja, ni är så dåliga. Noobs. Men vi är egentligen nya till det här. Eller vi är nya. Jag ska få 80. Nu kommer jag sjunka och dö. Om jag har... Så. Det spånar ju typ gubbar här, Ville. Gör det? Ja. Ge. Nej. Strutt. Jag behöver högre sensitivitet. Vad är det för skit? Det kan vara skit. Nej, det där var för mycket. Där. Perfekt. Nej, det var inte perfekt. Ja.
jag kommer att dö för jag försöker hugga en trästock. Pinsamt. Nej, var gick min planka? Skämtar du? Vad är det för gubbar då? Ja, frågar du mig. Kan du ge mig ett block? Jag måste bygga den här trappan som inte är så bra. Nej. Jo. Men vadå trappa? Ja. Ja, du säger. Vadå trappa? Då säger jag ja. Åh, det är så här så. Det är så när man. Kolla. Jag måste fixa en grej. Kolla. Jag kan inte kolla på recept. Jag bara tar grejen istället. Jag måste fixa det. Ja, kasta ut grejerna sen. Så. Kolla nu. Nu kan jag bara se recepten. Bra. Okej, bra. Och kasta ut sakerna bara. Vilka saker? De du fick, eller fick du något? Vad fick du? Jag är dum i huvudet, Såklart att de kommer att attackera mig. Det såg ju som att det var en minion. Kom hit, Ville. Strutsgubbi Arslåla. Du vet Arslåla. Okej, vänta. Vi måste sluta svära. För det kommer ta 8 år för oss att redigera den här videon, Ville. Oh my god. Ville. Vad är det? Oj. En pirat. Jag dödade honom. Honom. Jag fick emeralds. Emerald shard. Man kan teleportera till markers. Åh, oh, nice. Vad ska jag den knappen på då? Ta typ F5 eller något. Oh. Och hur ser man ut en marker? Hur ser man ut en marker? Kista. Mat! Noise. Oh, noise. Det här stället är lite läskigt, Ville. Du. Vad dum jag. De har fångat taget en. Ja, man kan sätta ut som markers. Jag tror det här är en sån här båt. Ja, det är en båt. Ja, nu råkar jag paja den. Shit. Jag håller på att hugga trä. Ja, hugg trä du. Jag är en båt. På en båt. Ska vi ta den här båten och göra den till vår? Gör det. Har du gjort en båt? Där borta, en liten minibåt. Nej, det har inte jag gjort. Jag kommer. Redstone-facklor. Då kan vi visa våra redstone-skills, Ville. Ja, det var roligt. Men, Ville, snusk. Kom nu. Nej. Är jag osynlig? Kolla på mig. Okej, din dator laggar, Ville. Jag vet. Okej, det första vi gör med våra. Det vi tjänar på det här, på den här kanalen är att köpa Ville en ny dator. Ja. En like för Villes dåliga dator. Tack. Kom nu. Var ska vi? Var ska jag bara gå på plankan? I ditt arsle, vad tror du kom? Okej. Och jag ska gå på plankan. Oh. Va? Finns det blanka? Åh, oh, det finns en blanka. Nej. Oj. Hoppa in i båten, G. Jag hoppar. Vi kan inte se de två i båt, fattar du väl? Vadå, det är bara för att det är häxigt. Man kan ju det riktigt. Okej, skit. Du får komma till byn här borta. Tack. Och de här båtarna. Vad fan, gris. Du. En helt random gris. Det här är mycket jävla surprises i det här avsnittet. Och nu tänker ni. Ja, häxigt. Såklart det finns grisar, vad tror du? Ara dumskalle, tänker ni nu. Men va? Det är en liten fågel! Tröst. Bluefinch! No. Och vad är det här? Det är en sån bossfight-grej. Jag råkar kasta min yxa. Ska hämta min yxan. Yay! Vad är det där? Vad är det där inne? Ett skelett.
där jävla skelett och jävel. Jag laggar. Nu kommer han att döda mig redan. Det vet jag. Nu är jag död. Jag är död. Hej då. Hej efterlivet. Allt är ganska natt. Är det natt snart? Jag är inne i... Ja. Men Rilly. Nu blir jag kickad. Så. Babu-bu-du. Vad klickar? Nu kommer jag. Ja, ska vi bo här inne? Ja, go for it. Åh, gissa pisa! En jävla äcklig kock. Okej, nu får du göra mycket beats. Gissa pisa! Ät mat, för fan. Okej, Ville. Vi har två saker. Antingen så sitter vi en halvtimme och redigerar den här videon. Eller så får vi en strike eller blir demonetiserade på vår första video. Oh my god, kolla vad jag byggde. Kolla vad jag byggde. Byggde du en sen jättestor chest. Oh, ge! En iron shovel. Kolla. Man behövde bara göra... Kolla. Man gjorde bara en sån här blank pattern. Jag har sex järn nu, Ville. Oh my god, nice. Why? Den här får vara där. Nej. Vi måste se. Åh, nu fick jag min gamla yxa. Oh, nice. Och nu börjar det bli natt. Och nu. Du. Ska jag göra mitt bästa svärd jag kan? Ett tvärsvärd. Giv vad jag laggar. Vad är det här? Pattern chest. Jag vet, jag gjorde den nyss. Visst är jag duktig? Vi har inga sängar, eller hur? Nej. Inte här uppe. Nej. Fan, struts. Vi får överleva natt och sen försöka... Ser du de här? Ser du vadå? Oj, de var stora. Ja, bara lite stora. Och förresten, alla säger att jag är hes. Om ni undrar varför jag är så hes. Min röst är så. Det är the shocking truth of Ara. Förresten, min namn är Ara. Det har jag glömt att berätta. Vad gör man med life essence? Säkert inte ett piss, men jag håller den just nu. Ja, gör det du. Det är fan en portal här, Ville. Vad är en portal? Jaha, en sån. Nej! Nej, inte en sån. Nej, jag minns förra gången vi körde Hexit. Ja, men då var vi kreativ. Och då dog vi ändå. Eller vi ramlade ner i voiden. Vi testade. Nej, du kan ju inte lämna dörren öppen. Är jag där för det? Jag är här uppe, Ville. Vad sa du? Va? Du. Hur fan? Det är väldigt mycket lag. Ja, bara typ. Okej, hej alla. Jag är nu tillbaka med videon. Vi tog en liten paus för ja, vi orkade inte visa er det, men eller vi orkar inte, men vi Okej, men vänta, i alla fall. Det jag skulle säga var att vi laggade lite, så nu har vi tagit en paus och ändrat lite saker. Oh, så om vi fortsätter lagga,
så vet jag inte vad vi ska göra. Men i alla fall, vi kommer tillbaka när det tar. Oh shit. Nu. Hej alla, det här är klipp 2. Efter natten. Jävlar, det där är en Enderman. Okej. Okay. Jag tänker, ska vi lura in Endermanen i... Åh oh, nej, en spindel. I den här, i portalen. Jag ska döda lite får. Det skulle vara ganska kul, ärligt talat. Jag ska döda lite får. Ja, det skulle faktiskt vara svinkul att lura in han där. Aj, det är mer hus! J. Varför säger jag J för? Då, din lilla fårskit. Okej, Ville, lugna ner nu. Åh, oh, vänta, kolla XP'n! Åh, oh, ja! Kolla får... på XP'n! Kolla på XP'n! Nej, no. Det var så... Varför får man inte ulla får den? Det får man. Där fick jag det. Jag fick det inte i början. Jag fick det inte av en av fåren. Jo, det gjorde jag bara, men jag såg inte det. Okej, jag har rum en säng nu. Och den är min. Men vi kan gå och ta en säng. Vänta, det är jättemycket hus, Ville! Nej! Nej! Det är det visst. Nej! Nej! Kolla. Nu ska jag byta. En häst! Noise? Kolla. Om man hugger med yxan. Kolla, hallå. Mm. Om man hugger med yxan, det tar extra lång tid. Ja, kolla. Bara, hela träd kuttas. Kuttas. Ja, om man bara tar längst ner. Ville? Mm. Vi byter hem, va? Va? Vi flyttar. Nej, varför då? De här husen här borta är trasiga. Kolla, jag vill flytta till det där huset. Det är trasigt. Här. Kolla inuti. Du vill inte flytta till det. Eller jo, du kanske vill, men och vi ska inte flytta. Och det är exakt som vi hade. Förutom att det är trasigt. Ja, fast vårt är också trasigt. Och kolla! Okej. Okay. Det var roligt. Nej, det fanns ingenting. Piss, inte. Jag fick inget kött av fåren. Zit! Shit, vad skita brita vad jag lagde där människa där. Jag ska gå och döda lite får, för jag känner för det. Nej, får. Kotta. Ja, men kossa. Nu ska jag göra en säng, okej? Okay? Döda kossa. Bädd. Nu pajade jag min yxa. Vi kommer behöva... Kolla, jag har en säng. Har du? Jag har en säng. Jag har råd med en säng. Så jag ska göra den när jag har dödat den här kottan. Nu ska jag hem. Ja, nu ska jag också hem. Jag ser dig! Det var... Oha. Den där jag är jättehungrig. I real life och nu. I spelet. Vi kanske tar en paus och går och gör någon mat. Nej, jag ska snart hem. Ja, men innan. Nej. Eller för du ska väl äta hemma, eller? Här uppe är mitt sovrum. Oh my god. Tack för crafting table. Så jag sover vid crafting table än. Orättvist. Vänta, va? Alltså, ska vi fan in i den här portalen? Jag vet inte. Så vad helvete. Vi väntar tills vi har bättre armor. Det var ett himla helvete att gå in där. Jag måste ta sen en sån här solros. Solros. Oh my god. Oh shit. Oh my god. Vadå? Okay. Shit. Kolla. Titta, jag tände eld på portalen. Det är normalt. Okej, så hörni, jag tänker att vi satsar på ett svärd nu. För jag ska göra min säng. Jag har en säng. Ja, det är för att du häkar. Nej. Jo. Nej. Jag dödade faktiskt får. Ja, det gjorde jag också. Och 3 stycken kött. Alltså, jag hatar att sängen är så himla... Obekväm. Eller, nej, vad säger jag för något? Vänta, varför är ditt inventory så mörkt? Ja, det undrar jag också. Det var det jag tänkte säga exakt, Ville. Jag tänkte säga, varför är allting så mörkt? Ja, kanske för att jag inte tryckte F11, var det inte?
Blocks. Hur gör man sten? Lava stil, lava source. Kan man inte typ ta sönder den? Okej. Man kan väl... Nej, ta inte sönder den, G. Jag kommer slå in dig i fordranen. Titta, Max, ska vi sätta eld på den? Nå den brännar. Det är för att det är fysiskt. Det är ingen fysiskt block. Men det är fortfarande registrerat som ett fysiskt block. Och det betyder att man kan tända eld på det. Du kunde registrera det som typ... Vad är det som inte kan brinna? Nu har jag glömt. Men i alla fall det blocket som inte kan brinna. För då kan man inte tända eld på det. Och jag måste... Gå eller? Ja, jag måste prata. Okej, jag ska göra det. Okej, så nu ska vi gå. Så vi tar en liten paus på Let's Play. Så vi ses snart. Okej, nu är vi tillbaka med Ville och jag, Ara. Vi har ätit, jag fixar lite buggar. Som ni såg förut, jag tände typ, råkade typ tända eld på portalen. Och det bara gav lite buggar. Och vi blev kickade och nu allt är skitet fixat. Så nu tänker jag att vi ska, den här episoden, alltså resten av den här episoden, är nog garden, alltså gården. Just det, en creeper springdes här, men i alla fall garden, alltså gården. Och typ, kanske lite ägnat åt att gå på adventure. Och sen också göra armor. Det måste vi göra. För just nu är vi ganska dödliga om man säger så. Så ja, det är typ vad som kommer hända i den här episoden. Antar jag. Så nu tänker jag att jag ska gå upp. Okej, det där såg ni. Det var... Vadå? Ni såg laget här. Okej, så ni såg där. Jag fortsätter fortfarande lagga. Men det var ännu värre förra gången. Förra gången då teleporterades man flera gånger och det slutade inte. Det är jättestörande. Så ja, jag är fortfarande glad att vi har fixat. Vad är det där? Rabbit, jag ska döda dig. Kom! Kan man inte döda de här? Jo, det kan man. Ska ni inte typ attackera mig? För det är det kaniner gör, du vet. Det händer ju ofta. Ja, kom nu. Sitta klara. Fy fan, vad var det där för jävla ljud? Hej, Ville, ska vi bygga vårt hus med de här plankorna? Ser du, de jag håller i. Sakura planks. De är ganska snygga. Men då måste vi... Jag ska göra en ryggsäck nu. Okej. Det är sån här trä vi måste hugga. Hugg med yxa längst ner. Då hugger du ner i alla träskiten. Okej. Måste göra en... Det blir många bits i det här klippet. Ja. Pip! Det piper jättemycket. String, det är ändå ganska nice. Alltså, kan ni också kommentera? Vad är det här? Varför är det så mörkt? För jag kollar på min kompis Villes skärm just nu. Han sitter bredvid mig. Och det är inte så mörkt för honom. Är det någon inställning eller något? Förklara för mig i kommentarerna. För det är lite saker vi behöver fixa. Jag ska visa den andra saken. Jag har en backpack. Har du en backpack? Ja, jag har en ryggsäck som jag har på min rygg nu. Vad gör man med den? Kolla, man kan ducka. Sad life. Man kan ha den på ryggen så kan man ha... Kolla vad stort inventory det är. Nice, det är typ en kista på sig. Okej, i alla fall. Och sen så kan man... Det här var det andra problemet ni behöver kommentera om. Ser ni den här lilla saken? Det är en pattern chest. Man kan inte sätta i någon. Lyssna, ni kommer höra att jag klickar. Jag klickar på båda knapparna, det funkar inte. Ja, så
vad ska vi göra liksom? Det är jättejobbigt. Den är helt onödig. Den bara står där och tar upp en plats. Och sen har jag en liten kista som inte funkar. Nej, det funkar. Ja, det såg ni. Det är för mycket lag. Vi måste ja, skaffa nytt internet generellt. Vill, har du lite sten? Har du inte ens 2 sten? Eller? Okej, jag måste gå och hugga sten. Ja, du har lagat huset helt. Eller? Nej, det har du inte. Uff. Vad är det här? Okej. Vill du ha en ryggsäck? Ryggsäck, ja, gärna. Ja, tack. I walk a lonely road. Boopie boopie boopie. Guld. Hittar guld? Ja, här. Yes! Är det vad ska vi göra med det? Vi, kolla. Åh! Kommer jag dö i vattnet nu? Kolla. Backpack, en sån här backpack. Bör man en guld här? Jag har en guld. Vänta, kan du ta flera? Ja, det kan jag. Du kan bara en till. Jag måste bara fylla min ryggsäck. Nu har jag 3 guld. Det är därför jag gick och hämtade sten. Så vi kan göra en... Såg ni där? Ni hörde nog inte. Men jag spamklickade Q och ingenting hände. Och sen... Var det sten? 2 sekunder efter. Jag håller på. Jag måste mina en sten. Då är det bra. Vi behöver så här... Vet du det? Vi behöver liksom... En ung nu. Mm. Ja. Har du pajat portalen? Nej. Ja, den var bara konstig långt ifrån. Eller... Okej, där ska jag inte gå in. Jag tror att man kommer att bli teleporterad då. Det är oftast så med de här... modsen. De är ganska konstigt gjorda. Vänta, kolla! Nu har jag den på ryggen. Kolla. Okej, nice. Kolla. Men kolla på mig då. Kolla, jag har en ryggsäck. Kolla. Är det den som kostar guld? Ja, nej det är det inte. Okej, här. Jag har suttit ut en ugn. Fixa. Vänta. Fixa! Ugn. Här har du ett litet trä. Men hur öppnar man ryggsäcken då? Ska jag slå dig till den där trän? Du kommer flyga bak. Vad? Men jag slog ju dig. Jag bränner upp den här. Ja, gör det. I walk a lonely road. I know, no. Vi behöver läder. Läder? Mm. Jag har 6 läder. Jag kan gå ut om mina läder. Åh, du har 30 läder. 30? Ja, du behöver... Drop on me. Så. Du behöver ingen läder, Ville. Nej, inga läder. Walk a lonely road. Har du wool? En. En wool. Räcker det? Nej, vi behöver 2. För vi ska ha 2 backpacks. Okej, gör min... När du hoppade så såg man en pickaxe som kom under dina fötter. Okej, men gör min pickaxe då, för det är min wool. Eller nej, vad säger jag? Gör min backpack. Och sen så får du gå och döda ett får eller något. Mm. En pick. Walk a lonely road. No. Kan jag få mina läder? Sätt den här som en chestplate. Men kan jag få mina läder? Ja. Nej, så. Jag ska ta bort min ryggsäck. Sätt den som så här. Här. Ja, där. Nej, då får du ha den där. Man kan väl fortfarande se den.
Vänta, men hur kan du ha den? Men jag hade min, kolla, så här, som en chestplate. Ja, men då är det för att man kan inte ha den vi har, den jag har. Men hur öppnar man den? Jag vet inte. Du tog upp min pickaxe, ska jag få tillbaka den? Men varför droppar du den för? Jag råkar. Walk a lonely road. Okej, nu har ni en sak till att klura ut. Hur man öppnar min backpack. Om jag inte kan se att det är här. Där kan jag inte kolla. Här. Perfect, jag kan se backpacks. Du måste ha K. Ja. K? Istället för CK. Det stavas inte så där. Ja, what options? Sen den där. Nej, tryck på den. Vänta, gör det inte. Jag vet. Här. Ja. Items. Nej, det är inte där. Jo, titta. Det visst. Kan man se typ info? Här kanske. Får jag söka på YouTube? Eller på Google? Eller? Jag ska gå ut och fixa läder och... Okej, okay, så... Kotor. Kotor, är det kotor? Det är massa kossor överallt. Jag vet, det är jättemycket kossor. How to see your backpack space. Vänta, va? Redstone. Oh my god. Det är redstone. Jag kan vänta, Ville. Jag håller på att läsa det här. Det är massa redstone. Shit. 40 redstone. Ännu mer. Nice. Oh shit, oh shit, oh shit. Creeper. Creeper. Oh, creeper. Säg inte det. Vi kommer bli... Oh jävla. vi kommer bli demonetiserade. Okej, hörni, jag tror det får bli er tjänst att hjälpa oss och se hur man fixar så man kan se i backpacken. För jag är inte tillräckligt smart, förlåt. Så måste man vänta 10 år för att det ska ladda. Och vad är det här? Iron sword. Jag kom på... Iron wood! Kolla, om man har den där... Kolla, den här backlinjen här. Trycker man B, då öppnar man den. Va? Ja. Vänta, undrar om jag också kan klicka B. Vänta. Jag tror din backpack är bättre än min. Ja, det är bara läder runt. Ja, jag ska nog använda den här backlinjen. Och så kraschar jag. Nice. Där pajar den. Jag är en server igen. Vad i helvete? Får disconnecta igen då. Multiplier. Varför är mappen här? Jag vill inte ha den här. Så. Jag kommer ha den du har. Det var väl B för att öppna den. Det är en färg inne också. Det måste vara en färg där inne. Hur fan fick du tag i färg? Det fanns utan färg. Ta den.
Det är som den du har. Fast. Sen trycker på B. Ja, här. Ja, det här laggar apstruts. All I ever know. Jo, nu har jag glömt vad skulle vi göra. Ja, just det, vi skulle göra garden. Men jag tror jag ska kasta av mig lite saker i kistan. Och sen så ska jag... Nej, det var din ryggsäck på dig. Nej, va? Vänta, stopp. Jag tror att det var ett Pokémon där bak. Kan du ta min ryggsäck? Varför? Ta den. Varför? Och ta kolsan. Jag ska springa in i den där portalen. Vänta, kolla! Jag ska springa in i portalen, Ville. Ska du? Ja. Vänta, har du lagt av alla dina grejer i backpacken? Ja. Nej, jag har ju fan backpacken på mig. Jag har den guldiga backpacken på mig. Ja. Den måste jag ge bort. Eller ge till dig. Du får ta den här. Det är en läderbackpacken och en sån. Vad gjorde jag? Jag kliar mig i ryggen. Och sen så skulle jag ta tillbaka min arm. Och då råkar jag slå den här skeden. Och så flög den åt helskotta. Åh, din creeper som rider på en spindel! Va? Den sprinner den här delen. Okej, ge ut. Jag kommer inte komma ut. Jag får med att man inte ska... Jag satte ut din backpack. Va? Kolla, man bara sätter ut den. Ville? Åh! Kolla. Men lägg den bredvid mitt hus. Vad är det här? Det här är ett helt ställe, Ville. Jag kan komma tillbaka här. Ramla inte ner bara. Man kan stå. Och gå in där. Nej, det där är någon annan värld. Kolla, det här är din backbling, kolla. Nej! Jo. kolla. Ara. Ja. Det här är din backbling, den är guldiga. Man bara öppnar den när den är här. Ej, vilken cool animation, kolla. Alltså, man kan inte göra något där inne. Man får ingenting. Det är bara en portal som är en portal. Onödig. Titta, allting leder hit. Till där den här... Okej. Okay. Vad händer om jag går in här igen? Den funkar inte. Och vänta. Jag ska testa någon läskig drille. Hugg inte den här dörren nu. Varför? För jag ska gå in i den. Låter konstigt, men... Tro mig, det är inte så konstigt som du tror. Nu ska jag in här. Va? Det här är jättekonstigt. Jag hugger den här dörren någon dag. Vad förlorar jag på det? Och så blir jag teleporterad tillbaka av lagget. Och så ska jag inte komma. Kan jag inte komma in. Jag tar kubben. Någon kommer undra. Varför står det en dörr? Och sen så bara. Åh! Alltså man kan inte göra något där. Det är pure darkness. Ja, nu ska jag slå dem här. Vänta, va? Oh, shit. Jaha. Osynliga väggar. All I ever... Va? Jag gör Ville! Va? Shortness 1. Oh my god. Det där var en kista, Ville. Det finns tre kistor till. Vi måste ha en vill. Du kan få ta en vill. Vi måste göra en. Åh, sadlar! Det är jättebra, det fanns ju en häst utanför. Mm. Tack för hästen. Spis. Eller, vi kan dela på hästen. Nu vet jag inte. Där. Jag har tagit den. Det var den första jag... Nej, det hade jag inte. Vad sa du? Håll käften. Hur kommer man tillbaka? Okej, kanske har lite saker. Men jag har inga block. Och jag vet inte hur jag ska komma tillbaka. Vad händer om jag bara går ut från servern? Och går in igen. Och sen så kommer jag... Tänk om jag spannar vid huset. Ja, just det, du gick ut så jag... Så jag
jag så här, kom, så jag sov ju. Ha! Och du spånade över spån, eller? Ja. Och alla mina saker är borta. Fäck. Vänta, är vi ens i samma värld? Ja, vi är i samma värld. Ja, jag spånade svin långt bort. Ska jag ta bort den här dörren nu, eller? Nej, gör inte det. Jag är rädd att jag kommer teleportera tillbaka så ska jag inte komma ut för du har huggt dörren. String. Vill jag hitta en noob? Titta. Titta, en noob. En noob gick in i vårt hus. Va? Oj, ej, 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 ej. Det finns gubbar. Nooben gick upp. Kom. Vill jag kom in i huset. Det är noob här. Det är noob. Nej, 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 nej. Jag skojar. All I not know. No, no, no. Du? Ja. Nej, nej. Ja, ja, i mig. Nej! BB. Vänta, jag måste byta skin. Jag ska åka vänta, till BB. För mig är du, ser du ut sådär. Jag är ju en vanlig Steve. Vänta, kolla FM. FM. Jag är bara en Steve för dig. Vänta, va? Vänta, va? Va? Vänta, vänta. Var klickar du? Ingenstans, jag laggar. Du har fan X-ray axel eller något. Nej. Och så blir jag kickad. Servicing ja, den. Nej. Skämtar du? Det såg ju Minecraft inte hade någon minne kvar. Vänta, Mike. Vänta, klicka in. Restarta ditt spel. Annars så får det bli slutet för den här första episoden. Som är typ en timme och 30 minuter. Ja, minst. Du får korta ner den. Nej, jag kommer ju. Ja. Rekordar du nu? Okej, så. Ja, ni kommer få vara kvar igen. 5 minuter kanske. Jag kommer ju att klippa bort det här såklart. Men ja. Eller nej, det kommer jag inte. Nu håller han på att starta om sitt spel. Men medans. Då kan jag. Lära mig ryska. Okej. Okej, så. Var det språk? Så nu kommer jag in igen. Här. Jag ändrar till Australia. Är du inne? Nej. Play with. Titta! Det är inte easter egg. Play with some mates. Va? Ja, det är ett easter egg. Vad? Det är för att jag har på amerikans. Bugger it. Okej. What? You not play buggerit. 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 Jag känner mig ensam. Bagat. Buggerit. Okej. Okay. Det var slut. Det var allt för den episoden. Hej då. Vi ses sen.